Marcello, du var din son i turneringen i pojke 12-klassen. Ja. De hade en riktigt svettig avancemangsmatch tidigare under dagen. Ja, precis. Vi var ute i Torslanda och det var en väldigt emotionell match. De ligger under med 1-0, gör 1-1. Och så i matchen absolut sista spark, då man säger det är absolut sista, så gör de mål. Och det ser ju glädjefirandet där. Det var killar alltså som total fri, vi ser tränaren där också, Steven, som är lyrisk. Och det här är för mig Gothia någonstans, den totala lyckan i det här läget. Och det är killar någonstans som, med lite press någonstans, kanske från oss själva, som står och gråter efter matchen. Vi åker till skolan sen och det tårar hela vägen till skolan av total glädje, lättnad. Så att, det är fantastiska bilder tycker jag någonstans.